Blir det slitsamt att lira så här mycket som ni gör på så kort tid? Nej, det tycker jag inte. Hela laget är bra tränare, så att det är väl mest mentalt då. Men kroppen känns bra, jag tror alla känner sig pigga. Man tror att det är jäkligt roligt och det gör att det är lättare att bara ösa på också. Exakt, det är ju en dröm för alla att vara här. Så att, det känns som att vi har bra tryck i gruppen och vi känns inte trötta än. Och jag tror inte vi kommer att bli trötta heller. Danmark då, vad tänker du om dem? Vi hade en träningsmatch mot dem i Stockholm när vi får hit. Ganska skickligt lagen då. De har ju en bra första lina där. Sen vann de ju mot Schweiz, såg jag. Så att det är ett bra lag. Det ska man ha respekt för. Antar att de kommer få gå lite mer på chans, vilket kanske gör att det kan öppna upp sig också. Om de nu inte backar tillbaka fullständigt. Vad tror du det blir för typ av matchbild? Vad hade ni för matchbild där i Stockholm? Det var mer att de backade hem lite när vi var i Stockholm. Sen får vi se hur det blir nu. Det kan ju bli en annan matchbild som du säger. De kan gå på chans och det kan öppna upp sig. Men de har ganska snabba spelare ändå. Det måste vi ha koll på. Så vi inte blir naiva och börjar leta för mycket. Och de får spela ner på oss. Så att, det gör att vi har respekt för dem. Finns det risk för att man går in och tror att det ska bli en lättare match? Ni slog dem sagt med 5-0 i genrepet och har ju på pappret ett mycket vassare och bättre lag. Nej, det tror jag inte. Inte ett JVM. Jag tror jag har för stor respekt för den här turneringen och för de andra lagen. Så att, inte ett JVM, det tror jag inte. Känner du till några i det danska laget? Nej, faktiskt inte. Tyvärr. Jag vet att någon spelar väl i Frölunda eller sånt där, tror jag. Men jag har dålig koll. De har ju några killar. De har ju Lassen i Leksand, From i Rögle. Några andra. Det är väl inte så att de får supermycket speltid kanske. Men det finns ju några spetsar där i alla fall som man får se upp med. Sen är det i Kanada. Det blir ju gruppfinalen. Självaste nyårsafton. Vad tror du om det kanadensiska laget? Det är ett grymt bra lag. Ganska likt USA. Mycket fart och mycket skicklighet. Så mötte ju dem i genrepet där. Men vi känner att vi har respekt för dem. Men vi känner också att när vi spelar som vi ska så har vi bra chans att vinna mot dem. Hur ser du på det som har hänt och det som väntar här nu och hela JVM-hypen? Jag tycker hypen är ganska stor och som den ska. Det är en rolig hockey som spelas i båda grupperna. Så att, då har vi mycket fans på plats, svenska fans, mycket media. Så det är bara kul och det är häftigt att få. Hur betydelsefull är turneringen om man ser det till dig rent personligen? Nej, men det är klart en plattform för alla spelare som är. Så att den är viktig, men den är först och främst viktigt för laget. Att vi har en bra chans att gå hela vägen och få ihop det som vi ska och spela som vi ska, så tror jag vi har en grymt bra chans. Hur är gruppdynamiken skulle du säga i svenska laget? Jag kör igången bra måste jag säga. Det är mycket, mycket roliga killar som gillar att driva med varandra och så. Sen har vi känt varandra ganska länge, de flesta av oss. Så att kör igången är grymt bra. Vem är största clownen i omklädningsrummet? Oj. Får vara Anton Karlsson då, måste jag säga. Hans mun slutar aldrig gå. Nej, men grymt härlig kille och rolig kille och han är mån om alla, så att han är en clown, men han är en snäll clown.